AirTech plug-in hybridteknologin är även synkad med ditt navigeringssystem. Navigeringssystemet har funktionen eNav som gör det möjligt att planera en rutt efter batteriets laddningsstatus samt efter destinationen. Vid färd i till exempel stadsmiljö fungerar det bra med 100% eldrift. För att minimera avgasutsläppet väljer E-Tech Plug-in Hybrid-teknologin en rutt efter gynnsammaste körläge för att bibehålla tillräckligt mycket batteriladdning så att det går att köra på el även i slutet av resan.